25 och 42. Nu börjar vi med det. Formen y är lika med 265 000. Multiplicerar med 0,85 och på till x visar hur värdet i kronor av en bil avtar med tiden x år. Vad kostade bilen som ny? Ja, betyder att det är hur mycket man har köpt bilen. Och det ser man här. Där är hela tiden det är okay? Och Vad innebär den här då, 0,85? Den där är förändringsfaktor. Den, den, den förklarar till er, till dig, att 0,85 Om man tar Skillnaden mellan dem så får man 0,15. Den säger att den minskar, bilens värde minskar 0,15 eller 15 varje år. Och det är rimligt, ibland det finns sådana som direkt blir 50 mindre men 15% är rimligt hoppas jag. Efter hur många år är värdet 100 000 kronor enligt formeln? Det ska vi titta Så har vi i är lika med. Och det har vi i sinne. 000 är lika med 265 000. Det blir så 0,85 upphöjt till x. Dividerar man den här med 265 000 så att vi får en där och vi har tre nollor där och tre nollor där så vi har 100. Dividerar man 265 är lika med 0,85 x. Jag löser den här genom att använda logaritmen. Därför att ni går i 2b eller 2c eller matte 2 bc Så löser jag den här eh, genom att använda eh, logaritmen. Så jag tar logaritmen till båda leden då. Så log av 100. Dvs 265 är lika med låg av 0,85. Eh, nej, det vill jag inte göra. Det. Jag skriver på det. Jag skriver varje, varenda steg. Detta, eh, det spelar ingen roll om det tar lång tid. Då tar man log av 0,85 upphöjt till x. 8 är det, den här är 8. Okay? Det finns en log i logaritmen som säger så här. E log av x upphöjt till p är exakt samma som p med log av x. E det är den som jag ska använda till högerleden. Då. Högerleden, så so x ska gå ner. Den där ska gå ner enligt uh, lagen. Multiplicera med log 0,85. Och har vi log 100 dividerat med 265. Det är fortfarande. Jag vill inte räkna på det sättet att jag ska räkna dem direkt. Nej, det vill jag inte. Det är lika bra att uh, fortsätta sådär. Och sen då dividerar jag båda med log 0,85 därför att jag behöver bara x på, en, på höger, ena sidan, eller högerled. Så att den blir ett där. Då har jag log i parentes 100 dividerat med 20, 265. Hoppas jag är lika är delat med log av 0,85. Och Här behöver ni era min räknare. Ska vi bevisa kanske. Där, men den har stängt av. Ska vi titta. Eh, nu då. Hoppas att den har kommit. Okej. Okay. Så log 100 Dviderat med 265. Lika bra. I parentes där. Dviderat med log 0,85. Så det ska vara ungefär 6. Ungefär. Hur många år? 6 år. Då blir det bara 100%. procent. <laughs> ja, synd för de som köper jättedyra bilar. Men, ja. Det är en fråga också. Men, om ni har inte lärt er uh, logaritmen så jag ska visa till er hur man får den där, 6 år genom att sätta in dem i graf. Och grafen är 265 000 Multiplicera 0,85 upphöjt till x. Och sen dra f6. Och sen zoom auto tog jag så att jag ser det. Där ser ni där redan. Så tar jag G-sol och sen F6 så att jag kommer till X-skal, F2. Och det ska vara inte. Ser ni där, är det cirka 6 år också. 5,99, är äh, det är 6 år egentligen. Mm?